välkomna till min... Alltså det kommer bli typ en ny serie. Det blir lite olika guider på hur man bygger saker, fast på svenska. Jag vet att det är ganska dåligt med det. Tror inte att det ger jättemycket visningar eftersom att det är på svenska. Men å andra sidan, ja, varför inte? Och det kommer vi göra i min testvärld. Har inte gjort så mycket här. Har ganska nyligen bytt värld. Hade väl lite sådana här tips på vad jag skulle bygga. Det här är väl något rymdskepp eller något tror jag. Hur som helst. Idag ska vi bygga en... vad ska vi kalla det? Så att vi ska börja på en ny plats. Här, möjligtvis. En... ja, en rail duplicerare kanske vi kan kalla det. Vilket gör att du kommer få hur mycket rails som helst. Kommer ändå även göra ett test hur många den får på en minut. Men det kommer när vi har byggt klart. Så kör vi på det då. Får lyssna på lite musik i en minut. Och sen kollar vi hur mycket det blir. Men vi börjar bygga i alla fall. Börjar man bygga två block upp. Eller ja. Sen tar du en till på sidan. Och det spelar ingen roll vilka block det är. Och en hopper. Och en till hopper. De två ska peka in i varandra. Vilket då gör att stoppar man ett item här i så hoppar den fram och tillbaka. Vilket gör en... ta borta, titta, en fungerande iron farm. Vilket gör att man ger en puls tick, om vi kallar det så. Så konstigt översätta från engelskan. Ja, hur som helst. Sen tar du en comparator där. Som känner av varje gång det är ett item här i. Och ger ifrån sig en redstone-signal. På baksidan. Ja. Här kan man kalla det lite som man vill. Lever. Man kan kalla det för spak. Vilket gör att man kan stänga av. Eller att man låser själva hoppen. Och då hoppar den inte fram och tillbaka. Sen ska vi ha en piston. Går även bra med en vanlig, det behöver inte vara en sticky. Det här kan vara lite klurigt att få den rätt. Men sikta på kanten av comparatorn så kommer det gå bra. Därefter ett slimeblock. Ett slimeblock under. Och sen fem stycken på rad. Och en uppe på igen. Och nu i teorin så är den färdig. Vi behöver bara sätta räls här på. Och det går med alla sorters räls. Och alla vet ju att powered railen är snordyra. Särskilt i en survival-värld. Den här funkar även på server, för jag har den på min egen server. Folk undrade förut hur jag kunde bygga en... vad blir det? 4000 block lång railway mellan min svampö och vanliga. Här är svaret. Startar den. Och den börjar duplicera alla rails. Och för att visa att även går med andra rail så kan vi ta detector rail på en gång. Funkar lika bra. Men som sagt, jag kommer att pausa. Sen kommer jag slänga upp en jäkla massa hoppers här under. Kopplat till ett par kistor. Frågan är om man kanske kommer bygga någon annanstans, lite högre upp. Blir det nog förmodligen.
Men så får vi se hur många den samlar på en minut. Så ja, det kommer bara blinka till. Men vi hörs igen. Det var en minut och ni ser inga raids alls har vi på oss. Nu hamnar ju inte alla där i, men vi börjar så där och så kollar vi. Här nere har vi fler. De flyger rätt bra ibland. Flyger många hitåt också. De verkar försvunnit. Men där i har vi ett par stycken. Och där har vi ännu fler. Och det där blir totalt 8 gånger 64 plus 12. 524 stycken på en minut. Ganska stabilt om jag får säga det själv. Men ja, vissa tycker att det är fusk, andra tycker att det inte är fusk. Det får man väl egentligen avgöra själv, vad man själv tycker. Sen kan jag säga att i vissa fall så kommer även den lilla diamanten att dupliceras. Händer till och från. Särskilt om man låter det stå länge. Och ibland buggar det när man lämnar... vad heter det? Ja, själva distansen. Ja, strunt samma. Då kan den dupliceras. Men som sagt... Över 500 rails i minuten. Fatta att ha ett par stycken sådana här på en gång bredvid varandra. Det hade inte varit helt fel. Men det där får avsluta den första videon i den här serien. Så hoppas vi på att bli fler. Det kommer att bli många fler på många olika saker. Men tack för att du tittade.